Att vara eller inte vara, det är den stora frågan. Du? Mm? Jag är så jävla trött nu för tiden. Har du något tips till det eller? Vad snackar du om nu, säger du? Jag är liksom trött. Jag vet precis vad du vill ha. Ja, okej, ja. Häng med, häng med. Får jag lov att bjuda dig på lite kolumbiansk bönjuice? Det ska bli. Här har du din juice. Åh, tack så mycket. Herregud, vad gott. Tack ska du ha. Men du, jag undrar en sak. Tror du Hannes kan göra så här gott kaffe då? Hej, Olofs tittare. Jo, jag tänkte att jag ska svara på den här frågan. Vad dricker man egentligen som thailandssvensk när det är så varmt? Islatte. Kaffelatte. Fyller på här. 1, 2, 3, 4. Det är lite gött. Coconut milk. Kaffet. Iskuberna kommer smälta. Och iskuberna är rent kaffe, så att ju mer det smälter desto mer koncentrerat blir det. Färgskiftningen här från det nossanbruna till det lite mindre nossanbruna till de här riktigt nossanbruna virvar här i. Då sätter väl jag mig här. Riktigt bra. Jävligt gott kaffe. Det är en sak som är säker, Olof. Det ska du veta. Man kan ha socker i också. När det kommer till kaffe och islatte så tycker jag att det är trams alltså. Japp. Hej. Ja, det kunde han. Fan vad gött. Jag säger som så här. Skål och puss.